Ja, jag spelar in lite grann. Spring, spring. Filmar du bara de gula? Ja, jag filmar de gula och de svarta. Kom igen. Nej, men det är så färdigt. Ja, det är det. Ja, det är några minuter kvar eller? Visar det där axeln? Det kan jag göra kort. Åh, spår. Ja, strax, några minuter tar det. Den är 11:30. Thank you.
Han har bolle! Sa den strax. Det är en bolle! Vi får vänta några minuter då, så är det paus. Så du kan blockera. Ser du min hand? Ja, den ser han. Bravo! Det är en minut och 30 sekunder kvar. Sen är det fast. Passa bara. Ja, jättebra. Vad sa jag förut? Utan en minut och 30 sekunder sa jag. Det är inte så långt kvar då just. Ja, men du får vänta lite innan du. Och det är inte långt kvar nu. Vänta.
dit. Passa bara, snälla i alla fall. Gå själv, Axel. Bra! Så visar det hjälpa honom där. Fel, måste vara steg fel. Ja, bra. Jag skerar på bänken här. Lätt att se härifrån. Ja, just det. Jag har lite annan övertygad. Ja, det går. Ja, det går. Rör dig nu då, i kvarnbyn. Gå nu, bra. Gå själv. Nu spelar det här, bra. Vi
passa bollen, kom igen. Passa bollen, bra. Så. Kom igen, Robin! Bra, Axel! Han knuffar ju ut honom, för fan. Ja, det borde vara det var det tavlan han puttade ut honom. Hela tiden nu, Kondil! Jag tycker han är på foten nu. Nej! Ta den nu! Ta den! Bra! Ja, det blir väldigt svårt. Han kan ta in bollen, det är helt fel. Två med också. Rör er, visa er. Ja, precis. Gå dit! Jag saknar joysticken här. Så bara switch-axeln!
igen. Thank you.